Hej och välkomna! Idag ska vi ta tag i ett ord som vi hör precis överallt, särskilt inom socialt arbete. Empowerment. Det låter ju så bra, eller hur? Att ge någon makt. Men som vi ska se så gömmer det sig två helt olika, nästan motsatta världar bakom det här enda ordet. Så häng med, nu dyker vi ner och ser hur ett och samma ord kan betyda två helt skilda saker. Så, vad betyder det då på riktigt? Är det något man kan ge bort, typ som en present? Här, varsågod, lite empowerment. Eller är det kanske något helt annat? Kanske en process där man river ner gamla sanningar och bygger nytt? Vi kommer se att det finns två helt olika vägar för att nå det här målet. Okej, vi börjar med det första spåret. Det man skulle kunna kalla det traditionella, det modernistiska perspektivet. Här ser man på socialt arbete som en profession. Ett expertområde, du vet, med tydliga strukturer och systematiska metoder för att lösa sociala problem. Och i grunden här ligger sociologen Max Werbers syn på makt. Tänk på makt som en grej, en resurs, precis som pengar eller kunskap eller status. Antingen har du den eller så har du den inte. Och det här skapar ju en väldigt tydlig uppdelning mellan de som har makt och de som inte har makt. Det här leder till en ganska fascinerande idé som kallas social ingenjörskonst. Man ser liksom på samhället som en stor maskin. Om en del går sönder, då kan experterna, ingenjörerna, gå in med sina vetenskapliga verktyg och laga den. I den här världen finns inga olösliga problem. Det finns bara utmaningar som väntar på rätt expert och rätt metod. Och då blir ju vägen till empowerment väldigt, rak och tydlig. Nästan som en checklista. Först, den som är maktlös går till staten. Steg 2. Staten, genom socialarbetaren, har makten i form av kunskap och resurser. Steg 3. Socialarbetaren ger eller överför den här makten till klienten. Och slutresultatet, klienten är nu empowered. Klart? Hela den här modellen vilar på några tunga grundpelare. Universalism, det betyder helt enkelt att alla ska behandlas lika inför lagen, punkt. Neutralitet, socialarbetaren är en opartisk expert, inte en kompis. Professionalism, det är vetenskap och beprövad erfarenhet som styr, inte personliga känslor. Och det stora övergripande målet är integration, att hjälpa personen att komma tillbaka och passa in i samhället igen. Men sen då? Sen kom en helt annan våg av tänkande som ifrågasatte precis allt det här. Så, nu byter vi spår totalt och kikar på det postmodernistiska perspektivet. Här handlar det inte om att justera maskinen längre. Här menar man att felet ligger i själva ritningen till maskinen. Här, med inspiration från tänkaren Michel Foucault, är makt inte längre en grej man kan ha i fickan. Nej, här är makt överallt. Den finns i språket vi använder, i de idéer vi tar för givna. Man kallar det för en diskurs. Den omger oss, formar hur vi ser på världen och oss själva. Makt är inte något som någon gör mot oss. Den liksom flödar genom oss alla. Och ett sätt den här makten funkar på, det är genom att ställa upp saker i motsatspar. En binär logik. Tänk, frisk eller sjuk. Normal eller avvikande. Professionell eller klient. Och grejen är att i de här paren så värderas den ena alltid högre än den andra. Det är så hierarkier skapas och hålls vid liv. Och här kommer själva, käftsmällen mot den gamla modellen. Hela den här strukturen med en expert som ska ge makt till den maktlöse, den ses inte som lösningen. Tvärtom, den är en del av problemet. Den cementerar ju maktobalansen. Varje gång man möts påminns personen om sin position som den behövande och experten om sin som den kunniga. Så vad är lösningen då, enligt det här sättet att se? Jo, att socialt arbete måste bli en motkraft, en motdiskurs. Istället för att bara jobba inom systemets ramar så ska man aktivt granska och utmana de normer och sanningar som systemet bygger på. Empowerment handlar inte om att få makt utan om att tillsammans skapa helt nya sätt att tänka och vara på. Okej, nu är det dags för en head-to-head. Låt oss ställa de här två helt olika värdena bredvid varandra. För när man ser dem så här, då blir skillnaderna omissaliga. Nu blir det ju glasklart, eller hur? På ena sidan ser vi makt som en resurs som ska delas ut. Klienten är en passiv mottagare. Målet är integration. Och på andra sidan,
Där är makten diskurs som ska utmanas. Klienten är en aktiv deltagare och målet är frigörelse. Det är två helt olika världar fast de använder samma ord. Empowerment. Men okej, det här kan ju kännas lite abstrakt och teoretiskt. Så låt oss ta ner det på jorden. Vad betyder det här i praktiken? Hur skulle de här olika synsätten se ut i ett verkligt möte på, säg, ett socialkontor? Föreställ dig en person som söker hjälp för psykisk ohälsa. Det modernistiska professionella sättet skulle vara att säga okej, vi ser diagnosen och enligt forskningen är metod X den bästa, den kör vi på. Lite som one size fits all. Det postmoderna sättet skulle däremot börja helt annorlunda. Man skulle kanske säga, det finns inte en rätt väg. Låt oss börja med dig. Berätta din historia så ser vi tillsammans hur vi kan utmana de stämplar och system som håller dig tillbaka. Och det här är ju ett perfekt exempel på vad det innebär att bryta ner den där binära logiken. Istället för den stängda frågan, är du sjuk eller frisk, som tvingar in en i en box, så ställer man den öppna frågan, hur mår du? Plötsligt handlar det inte om antingen eller, utan om en hel skala. En välmående diskurs. Månet kan ju gå upp och ner, det är inte svartvitt. Och det öppnar upp för helt andra samtal. Och här kommer den stora poängen för oss alla, oavsett om man jobbar med det här eller inte. När man väl förstår de här två perspektiven, då har man plötsligt fått ett par nya glasögon. Ett verktyg för att kritiskt granska alla system som säger sig vilja hjälpa eller stärka människor, oavsett om det är inom vården, i skolan eller på jobbet. Vilket leder oss fram till den sista, avgörande frågan vi måste ställa oss. Nästa gång vi hör ordet empowerment, vems definition är det vi egentligen pratar om? Handlar det om en process där en expert ska ge en resurs till en passiv mottagare för att få den att passa in? Eller handlar det om en gemensam kamp för att riva de strukturer som skapade maktlösheten från första början? Svaret på den frågan, det formar precis allt.